Ja, idag så befinner jag mig på reklamfilmsinspelning för NetOnNet. Och det är tillsammans med Backstreet Boys. Jättekul. Och även Dr. Alban är på plats. Och Hasse Andersson ifrån Kvinnabuskeband. Och så lilla jag! Omställningen från Let's Dance har ju varit rekordsnabb. Jag har varit tvungen att totalfokusera på det här. Det här har ju varit bokat sedan väldigt länge. Och jag var väldigt orolig för hur jag skulle kunna sova och hinna med allting. Jag hade grejat det om jag hade fått gå vidare till finalen av Let's Dance. Besviken det är ju, annars så skulle jag ljuga. Jag har ju så många favoritlåtar med Backstreet Boys. Och förutom Larger Than Life så skulle jag väl kanske säga 'Cause I want it that way. Och det gjorde ju jag med mina killar i körslaget. Backstreet Boys. Jag får nog sjunga den för Brian. Det måste jag tala om för honom att jag har gjort den i körslaget. We did a number with the Backstreet Boys song. Yeah. And but we call them Backstreet Boys. Oh, Backstreet Boys. And with it was so funny. It was so funny. What song did you do? Vi gjorde, och vilken var det vi gjorde nu då? Vad är den heter? Okej, nu har jag bara Larger Than Life i huvudet. Oh my god, my memories. Nej men. Nej men vänta. Vi sjöng det precis. That makes no... I want it that way. Yeah. Oh my god. Yeah, tell me why. Yes, that's the song. Oh my god. Is it my turn?